Jörgen Jönsson. Nordström, vad är Pressberg? Han följer upp där mot Micke Johansson. Kan de vända spelet? Ja. Som är med där borta. Attusson går själv. Skjuter mål! Greger Attusson har avgjort SM-finalen 1998. En back gör mål igen. En oväntad spelare. Och Färjestad har gjort det på nytt. Efter 12:49 in på sudden death. Ja, tyvärr måste jag säga att det var en oväntad spelare som gjorde misstaget. Och Micke Johansson gör ett för enkelt misstag i mittzon. Och det är ju tråkigt på slutspelets kung. Bo Kulo Lennartsson är mästare. Han gör sin första säsong i Färjestad. Han gör sin första säsong som elittränare. Och han tar SM-guld direkt. Roger Johansson är nere och kramar om ledare, spelare och allt vad som finns. Färjestad har gjort det igen. Och det här trodde väl ingen efter tre matcher. Men de vände underläge 2-1 i matcher och vinner 3-2 och är svenska mästare.